Vi har fått i uppdrag att planera kickoffen 2014. Men innan vi gör det så måste vi förbereda oss. Och det ska vi göra genom att gå igenom två steg. Steg nummer ett är vapenträning. Steg nummer två, fysträning. Frågor på det? Nu kör vi! Anna, varför har vi inga riktiga vapen? Men killar, vi måste ju öva först. Nej! You better work, bitch. You wanna live fancy. Live in a big mansion. Party with friends. You better work, bitch.